God morgon, god morgon, god morgon. Hoppas ni alla sovit gott. Alltså jag har typ sovit gott, det var bara så hemskt. Alltså jag minns det så tydligt. Jag var i min dröm och vi var, alltså vi firade någon hemma hos oss, jag minns inte vem. Och så sa min moster till mamma bara, Anneli, det ringer på dörren. Och jag bara, nej det ringer inte. Och så vaknar jag då, precis då, av att mobilen bara, att det vibrerar, att någon ringer, känns det så att. När jag hörde att någon ringde, alltså när min moster hörde att någon ringde i drömmen, måste jag ha varit. När min mobil började vibrera, men alltså jag vet inte, det var fan där. Och sen så kanske jag var uppe typ till 2 på natten och snappade med en ny söt kille. Jag kanske råkade typ skriva med, man bara, hihihi. Nej, så hur resten dagen ter sig, det lär vi märka sig. Alltså jag har inga lektioner idag, så det var fett nice. Eftersom att det är seminarium idag, imorgon och nästa onsdag. Och jag har mitt i morgon. Så har inte jag några lektioner idag. Så att jag ska bara sitta här och ta det lugnt, chilla. Så jag ätit jättegod mat som mamma fixade. Det var sås och potatis och lövbiff. Och det var verkligen så smarrigt. Alltså det var verkligen... för jag minns, alltså jag har inte ätit på, jag vet inte hur länge. Så att nu har vi ätit. Vi är lyckliga. Och vi kan fortsätta köra dagen. Jag har skaffat en ny lampa där. Alltså, jag minns inte om ni minns att jag pratade om det här. Men jag hade ju bara 2 lampor sist. Men nu har vi till lampa. Så, whoop, whoop, whoop. Helst så skulle jag vilja ha sådana där lampor som vi hade i hallen. Ni vet som ni såg, deras selfie light. Men sadly not. Och sen hade jag och mamma typ en liv. Jag hade en diskussion om sådana där lån och bostad och flytt och sånt. Så att... någon gång köper vi vår lägenhet, men you never know. De måste känna sig helt 100% säkra på det. Så de inte bara, nej, vi ångrar oss. Gud, alltså det är väl, alltså gud, det är verkligen snökast. Jag ska visa, jag måste bara få upp dörren här. Åh gud, alltså det är verkligen snö. Alltså ser ni detta kaos? Alltså jag vet, alltså ser ni ens det på filmen? Alltså du, alltså det är kaos. Alltså det ska jag vänta. Så nu kanske ni ser det bättre. Alltså ser ni verkligen det snö? Det kommer, det är kaos. Alltså det här är alltså... usch! Det kunde inte vara någon snö på julafton, nyår, någonting sånt. Men nu, kaos, det är vitt. Alltså det är inte helt vitt, men alltså, om man tänker från det jag började äta, då var det bara lite. Så jag tänkte på det, men nu kollar det ut, det bara boom! Så att det blir bara mer och mer och mer, så att, jaja. Vad ska man göra? Vi fick en vit jul och, nej, vi fick en grön jul och en vit nu, så att, jaja. Vi lär och märka sig om snön håller sig kvar eller om det är för kyl. Ja, vet inte hur ni är. Men om det finns någonting här i världen som får mig typ vilja typ stripa och typ såhär. Så här ser ni. Den. Laddar. Alltså jag kommer inte vidare. Så den laddar. Ibland kommer jag vidare från det här. Den bara laddar. Och förut så stod det connection hosting error någonting. Och jag bara, vad händer? Vad händer? Och jag vill ju bara påbörja min ansökan till au pair, men nej, då låter mig inte. Och jag bara, jag ger upp. Det slutar snö i alla fall, så att det är nice. Alltså jag kan förstå att denna vlogg inte är så roligt. Alltså jag bara försöker mata ut att jag pratar där för att det bara ska bli några minuter lång. För alltså, jag har faktiskt inte gjort någonting idag. Alltså jag har njutit. Jo, jag har blivit hjärtekrossad. Jag har blivit hjärtekrossad totalt. Jag hade skrivit en A4 på mitt gymnasiearbete. Bara, Fredrik, du förtjänar kakor. Fanns det några kakor? Nej. Så gjort ett ananas. Men jag vill ju ha mina kakor. Så alltså, jag gör inte så mycket. Jag sitter här, kollar, skriver... fixar det sista på redigeringarna. Så jag gör inte så mycket, så att... det är tur, man kan vara fet och lycklig och ha sina pockor när man är ute av vardagen. Den är färdigredigerad. Och den har upplevt på 5%. Sen så måste jag helt thumbnail. Men eftersom en dator inte klarar av... jo, den klarar av. Men det blir väldigt varm. Om jag både Final Cut Pro och Photoshop öppen. Så jag bara... så jag väntar alltid. Så man kan inte göra det med att på YouTube. Vilket är nice. Så nu sitter jag till popcorn och så. För eftersom att jag ville ha kakor förut. Och det var slut. Så det var inget. Men det var så hemskt. Alltså jag älskar att ha lite så här grillkrydda på mina popcorn. Och mina föräldrar någon anledning har deras grillkrydda tagit slut. Och så har de hällt ingefära krydda där. Så jag hällde ingefära krydda på mina popcorn. Hör ni det? Usch, hemskt. Men ja.
Det funkar och sen är det nödbombat med aromat för det ska smaka lite bättre. Så alltså det sämsta ljuset någonsin här i vårt badrum, men det får ni ta just nu. Klockan är som sagt, det, jag tror inte det är klockan någon gång idag, men det är ungefär 7:45 och jag tänkte att jag ska inte bara på med onödiga grejer hela dagen. Så jag tänker vi avslutar nu, bara ta det lugnt och så kanske vi så syns vi imorgon igen såklart. För alltså, varför ska jag bara babbla runt så att jag inte har gjort någonting? Imorgon blir skola och jag har varit duktig. De vill jobba imorgon. Jag bara, nej, jag ska plugga. De bara, okej. Så att, glöm inte att kommentera när jag trycker här för att prenumerera. Jag trycker här, kommer till föregående vid så här känner.